Scandinavian Balloons. Ja, är det ballongfirman? Det stämmer bra. Tjena, Fredrik Lindström heter jag. Ja, hejsan. Hej. Du, jag var intresserad av det här med reklamutrymme på ballong. Ja. Vad det handlar om för prisnivåer ungefär. Okej, vad är du intresserad av? Ja, jag skulle tänka mig så här alltså. Jag skulle vilja ha på en ballong då texten Steffa är fläng i huvudet. Okej, det är så här engångsgrej då. Precis, ska flyga över Åminningevägen i Årsta en lördag här om några veckor. Ja, om du har en specifik datum. Ja, då kan jag säga, vänta, jag kan bara säga lördag den 19 mars till exempel. Precis. Under tips extra tiden tänkte jag där en timme vid 4, mellan 4 och 5. Problemet är att det är väderberoende då. Ja. Så att det är... Men bara ungefär vad det kan handla om, så jag kan diskutera vidare. Ja. Ungefär, handlar det om 2000, 10 000? Nej, mer. Säg per banderoll, om det räcker med en så är det 6-7 000 för banderollen. Ja. Och sen är det lika mycket för flygningen kanske. Okej, så att runt 15 lakan. Precis, och sen är det problemet att om du vill ha en viss dag, då är det inte säkert det går. Nej, det kan blåser, men då får man alternera några lördag. Vet du, tips extra säsongen håller i sig fram i en bit in i april. Ja. Men okej, jag snackar vidare med killarna och återkommer. Okej. Tack, hej.